Utrustningen som soldaten har, som ni kommer att kunna titta närmare på efter momentet, det är exakt samma utrustning som de ordinarie övriga arméförbanden har. Beväpningen är som sagt var automatkoppling 4, men den är kompletterad med rödpunktsikte för bättre förmåga än det gamla siktet som satt inledningsvis på det här vapnet. Efter det här runt om sammanstöt, alltså ett eldöppnande från en motståndare, så måste man kunna skydda hundföraren när hundföraren låter hunden söka. Och det kräver att man har en viss gruppering. Och det sker då tyst med tecken och signaler så man inte röjer sig. Och nu får vi ju alla tänka oss att det här sker kanske inte på den förevisningsyta som vi ser framför oss här, utan det här är i mer betäckt terräng vid det objekt som är aktuellt helt enkelt. Vi har ju valt den här platsen nu för att det ska vara öppet och fint och se vad som pågår redan det. Nu framrycker gruppen. Ni ser att man har uppsikt och har ett system för att snabbt kunna identifiera om någonting uppträder i sida på gruppen och till och med bakåt också. Och hunden jobbar sig framåt och är säkert arbetsvillig, vilket de här välutbildade hundarna brukar vara. Och då är det ju så att så fort man får upp ett spår och det finns risk för sammanstöt när man sedan har följt spåret ett tag, då kommer man att dra tillbaks hunden och sen skapa sig ytterligare skydd genom att föra fram gruppen på en mer lämplig formering för att ta upp strid. Men än så länge så söker hunden. Satt en korv utan. Nu är det inte helt omöjligt att hunden kan bli lite distraherad av att det är väldigt många människor runt omkring, vilket det normalt inte är. Men nu fick hunden ett spår och det ges ett tecken. Det är då frågan om att vittringsspår på marken och i utpekad riktning, och då grupperar gruppchefen omedelbart gruppen för att kunna ta strid i den riktningen som spåret vetter emot. Det är väldigt viktigt att hundförare och hund är väl samtrimmade, därför att signalerna som hunden ger måste man kunna läsa väldigt noga, och det är inte alla som bara kan ta en hund och sätta igång och söka, utan man måste verkligen vara samtrimmad med hunden. Och ni ser att allting sker med tecken och signaler, för någonstans så finns ju någon motståndare som fortfarande då uppenbarligen är kvar inom det här området, och vi vill ju inte röja att vi är på väg med vårt hemvärnsförband att oskadegöra den inkräktaren. Här drar man nu tillbaks hunden. Gruppchefen tar det beslutet att man troligtvis är så nära en motståndare att hunden nu har tjänat ut som sensor och kan kanske löpa en annan. Där fick man då kontakt med den här motståndaren. Man fick också en skadad i den här striden. Och det man gör då, det är att ta terräng framåt för att skapa ett skydd. Man senare kan hjälpa den skadade. Och initialt så lär vi alla soldater att här är det självhjälp som gäller. Ni ser att den skadade soldaten jobbar själv för att
hejda sin blödning med hjälp av en torniké, som det heter. Och försöker söka upp ett bättre skydd också. Och kamraterna, de vinner striden och kan säkra terrängen så att man i skydd sen kan ta hand om sin skadade kamrat. Och det jag nämnde, torniké, det är alltså ett verktyg som man då med väldigt enkla medel snabbt kan göra ett tillfälligt avsnörande förband. Så att vid en större blödning, som det kan bli vid en skottskada, så kan du temporärt då hejda blödningen. Men den får inte sitta på för länge, utan sen måste den lossas och man måste ta andra förbandstekniker till hjälp för att stoppa blödningen. Man lämnar kvar några poster där framme som har uppsikt och sen då kan man börja agera och få tillbaks sin kamrat bakåt. Och nu har man också nedkämpat motståndare som finns i buskaget där, som förmodligen är utslagen helt och hållet. Det finns ju en kedja bakåt också, och i kompaniets stab och trossbeton så ingår det sjukvårdsgrupp på varje kompani. Och de har ett eget fordon som är inrätt för sjuktransport. Och de ska inte agera allra längst fram, utan de kommer in i läget här när man har fört tillbaka den skadade så pass långt att man tryggt och säkert kan ta in sjukvårdsgruppen, som har huvuduppgift att ta hand om det skadade, och gruppen där framme löser ett eventuellt fortsatt hot mot den här terrängen. Men det här ska ju vara en skyddad plats, så att i normalfallet så görs det här ju inte bara 50 meter bakom när man fick strid, utan det gör vi ju nu för att vi ska se vad som pågår. Det skulle ha skett något eller bra mycket längre tillbaka, det här omhändertagandet av den här sjukvårdsgruppen. Mycket av den personal som verkar i sjukvårdsgrupperna har en mycket gedigen utbildning då inom frivilligorganisationen. Det är försvarsutbildarna som idag står för utbildandet av våra sjukvårdare. Och många av dem är också sån personal som jobbar inom sjukvården idag. Vi har i sjukvårdsgruppen i 101:a kompani som inte är här idag, till exempel läkare. I bataljonsstaden har vi ju ambulanspersonal. Så att vi är ganska väl beställda med även civil välutbildad personal i de här befattningarna. Han låtsas för det är bara låtsas bort. Ja, det är bara låtsaskott. Det är inte någon som är skadad. Jag skulle vara tjuven för det är bara låtsaskott. Man bevakar fler infiltratörer, fler motståndare kan ju finnas i terrängen medan omhändertagandet pågår. Den som behöver veta det här ytterligare, det är ju också chefer i högre nivå. Så att gruppchefen rapporterar ju via sin intern radiokommunikation till plutonchefen, som har ytterligare sambandsmedel i sin speciella variant utav sprint, där det finns då kraftigare radiostationer så att man kan nå kompani och bataljonsstaben, att de då får vetskap om den här sammanstöten vid det här skyddsobjektet. Det kan ju innebära att ytterligare förstärkningar skulle skickas hit om det här är så pass känsligt objekt, skyddsobjekt, så att vi verkligen måste vara säkra på att det inte finns fler motståndare i området. Och det vi såg nu med stridsmomentet är ju en situation som är väldigt högt upp på den så kallade konfliktskalan. Normalt vid ett skyddsobjekt så har man ju i grundnivån möjlighet att vara avvisa och avlägsna. Men här var ju då motstånd.